Klart. Ett. Två. Kör. Och de är då iväg. Galopp är det för nummer ett, Tiffany Stars. Nummer fyra, Jessica Ås, tar hand om ledningen. För nummer tre, Kiki Lage. Som tredje finns nummer fem, Candy Crush. Markförlust starten för 10, Cheeky Shack. Då är även galopp i ledningen för nummer fyra, Jessica Ås. Tre, Kiki Lage i ledningen då istället. Diskvalificerades nummer ett, Tiffany Stars med Peter Sadell. Som tredje sitter vi nummer 11, Orbitalo, som finns som första häst i andra spår. Där bakom Lydia Boko med Mark Elias. Galopp i rygg på ledaren då för nummer 5, Candy Crush. Ner i rygg på ledaren av nummer 11, Orbitalås. Tredje invändigt för 8, Lydia Boko. 500 meter är 19. Diskvalificerad häst nummer 5, Candy Crush med Marie Elfstrand. Som första häst i andra spår är nummer 7, Maharene Star. Fjärde invändigt för 6, Bahama Mama. Femte invändigt 13, Majors Corona. Tredje utvändigt 12, Maharania Jones. Kiki Lage nummer 3 passerar 1000 meter på en 18,5. Orbitalås, Carl-Johan Jeppsson nummer 11 finns i rygg på ledaren när vi har 1500 meter kvar till mål. 7, Maharaini Star finns som första häst i andra spår. Andra utvändigt för 14, Okalosa Bell. Tredje invändigt 8, Lydia Boko. Fjärde invändigt 6, Bahama Mama. Femte invändigt 13, Majors Corona. Passeringen på ledande Kiki Lager på en 17,2. Maharene Star och Simon Helm finns på utsidan. Rygg på ledaren Orbitalås nummer 11. Tredje invändigt 8 i Lydia Boko. Andra utvändigt för 14 Oka Losabell. Då kommer Dalborg. Han kommer framåt med nummer 9 Modern Love i tredje spår. Men det är långt fram till Kiki Lager där Marcus Waldmüller slänger en blick över höger axeln. Han ser på utsidan nummer 7 Maharene Star som finns där på utsidan. Orbitalås har fått släppa en längd från ledaren samtidigt som Modern Love tågar på bra i tredje spår. Får med sig släptåg 10 Cheeky Shack. 2000 meter, en 16,5. Motvind och regnrusk på bortre lång, men Kiki Lagus stretar på där fram i täten. Med god fart under hovarna kommer då nummer 9, Modern Love. 9, Modern Love har tagit över kommandot när vi har 400 meter kvar till mål. Brisar undan för Dalborg som har direkt 2-3 längders ledning när vi har 350 kvar till linjen. Nummer 9, Modern Love leder. 10, Chikis Shack försöker i tre spår. Med det bakom nummer 12, Maharina Jons. Som tredje på innerspår. Spår nummer 8 i Lydia Boko. Men det är mil fram till nummer 9 Modern Love som nu har 150 meter kvar till mål. De försöker invändigt vid open stretch men de närmar sig inte. Den undflyende ledaren Anna Forsell tränar och äger det 7-åriga stoet Modern Love som kuskas av Thomas Dalborg. Et bouger ton fessier, lancer, coller, serrer.
Då har vi resultat lopp 6. Här segrade nummer 9, Modern Love, med Thomas Dahlborg. Tvåa nummer 11, Orbital Ås, Carl-Johan Jeppsson. Trea nummer 12, Maharanja Jones, med Thomas Jonsson. Preliminär segertid 15:08. Grattis. Tack så mycket. Så tittar vi ditåt. Var det här du drömde om eller tänkte när du flyttade från Kanada? Så här kommer nog min verksamhet se ut om 5 år. Ja, jag vet. 7 eller vad det var. Jag skulle ju bli catchdriver, men jag tycker det är roligare att träna, så vi får göra det istället. Men det här är ju kul också. Du ville bli catch på heltid? Ja, det var jag. Jag levde ju på det när jag flyttade hem, så att det låg väl nära till hans. Men jag tjänade ju mer pengar på att träna hästar än att köra löp. Så att det är väldigt tuff konkurrens i och catch driver. Det är väl svårt att träna hästar också? Det är det. Men du får ett lite behagligare liv. Du får ju vara hemma i alla fall någon gång ibland. Är det humör på Modern Love som man inte vet idag om bra eller dålig? Eller vad är det som gör att hon kan vara så här bra ibland? Jag tycker hon är bra alltid nästan. Men det är ett sto. Hon är efter Love ju och hon är lite het. Det är ganska ovanligt. Men när hon känner att hon tar på dem som hon gjorde idag, att det gick så lätt för henne, så då kämpar hon verkligen hela vägen in. Jag tycker hon gör sitt varje gång, men hon har rätt mycket pengar på sig och startar mot tuffa hästar. Idag var det lite lättare klass, och då ser man hur bra hon är. Kan man försöka få henne modigare under loppen då, eller försöka boosta henne på något vis? Nej, det handlar mest om att hålla henne lugn, faktiskt. Och sist klarade jag inte det, men det gick bra. Vad hade du för knep idag då? Nej, jag hade väl inget knep, utan jag la mig sist så jag inte hade några hästar på utsidan eller bakom. Då håller hon sig lugnare. Kommer hon utan rygg så kan hon bli riktigt vass. En dubbel Bobby. Ja, än så länge. Hur vet du då? Ja, men det känns som att det går rätt bra just nu. Grattis. Tack. Thomas Dahlborg, Anna Forsell, Modern Love.